Men Ida! Vinterkläder mitt i sommaren! Ja, jag vet. Men jag tänkte gå till vinterskuggan idag. Det är tack vare dig som jag har de här kartbitarna och kan gå igenom portalen. Just, ja, kartbitarna! Nej, men halloj! Hej! Tjena. Ja, det är mycket som händer idag. Alfred kommer hit och Alfred är en expert kan man säga på flaggor. Kan hur många som helst. Vad säger du, Ida? Nu kör vi! Och här har vi honom, dagens kompis, Alfred! Du, vad kul att du är här. Ja. Ja. Du är ju 5 år gammal. Mm. Var bor du någonstans? Jag bor i Strömstad. I Strömstad? Är det härligt att bo i Strömstad? Ja. Sommarlov, det sker ju i Malmö, så du har fått resa en bit för att komma hit. Vad brukar du göra på dagarna? Jag brukar titta på iPad, spela fotboll, läka med geografi och springa. Och du nämnde ju geografi där. Mm. Och du är ju lite av en expert på flaggor, eller hur? Mm. Och flaggtest, det ska du få göra här i sommarlov. Är du laddad för det? Ja. Ja, okej, okay, skönt. Alldeles strax är det dags för det. Men nu ska vi spana in dagens filmer. Vad heter vi börjar att titta på ett quiz. Och sen efter det blir det skattsökarna. Och så avslutar vi med Gortimers märkliga liv. Okej, är du redo, Alfred? Ja. Nu har vi massvis med flaggor här på en enda lång rad. Och nu blundar du, det är bra. Och jag har såklart en startflagga. Sen säger du bara så många flaggor du liksom kan komma på. Är du med? Mm. Okej, då säger jag klara, färga, kör! Storbritannien, Sverige, Kina, Afrika, ja, det stämmer. Ukraina, ja. Somalia, ja. Portugal, ja. Ryssland, ja. Nordmakedonien, USA, ja. Bangladesh, ja. Senegal, ja. Grekland, wow. Lettland, ja. Australien, ja. Thailand, yes. Kenya, ja. Marocko, ja. Argentina, ja. Angola, Spanien, ja. Eritrea, yes. Norge, ja. Indien, Serbien, Danmark, Brasilien, yes. Bahamas, Albanien, ja, Panama, ja. Kamerun, ja. Kanada, Kazakstan, ja, Tyskland, Mexiko, Kambodja, ja, Kuba, Bosnien och Herzegovina. Ja. Jamaica. Jajamän. Laos. Ja. Kroatien. Jajamän. Bahrain. Ja. Armenien. Jajamän. Fiji. Ja. Litauen. Ja. Sydkorea. Tunisien. Italien. Ja. Frankrike. Jajamän. Japan. Wow. Uruguay, ja. Zambia, ja. Finland, ja. Namibia, ja. San Marino. Alltså, du fick ju 57 flaggor, Alfred. Hur bra är inte det här? Jättebra. Så bra sitt. High five! Alltså, detta gjorde du på 1,5 minut, alltså 57 flaggor. Alltså, hur bra jobbat var inte det, alltså. Du, hur blir man så här bra på flaggor egentligen? Jag vet inte. Du måste ha övat i alla fall, ja. Eller? Ja. Okej, ja. Riktigt, riktigt proffsigt. Har du någon favoritflagga? Senegal. Varför då? För Mané kommer därifrån. Ah, en fotbollsspelare? Ja. Ah, okej, jag fattar. Du, nu blir det lite andra quiz för tittarna. Titta där. I sommar har vi ju kompistema här i sommarlov. Har du ett sånt där kompisarmband, Alfred? Ja. Och kolla, och stiliga de är tillsammans, eller hur? Mm. Riktigt fina såna här gula armband. Och det är ju många där hemma som har ett sånt här kompisarmband. Vad tycker du liksom är en bra kompis? Att man ska låta alla få vara med. Det har du helt rätt i. Mm. Har du många kompisar eller har du liksom en kompis? Eller hur har du det? Jag har många kompisar. Okej. Okay. Ja. Och brukar ni låta varandra vara med då?
Får alla vara med där? Ja. Ja, vad härligt. Men ska jag skriva då? Vad ska jag skriva? Ska jag skriva så här? Få vara med. Är det bra? Som en kompisregel liksom. Få vara med, skriver jag. Här alltså. Alfred. Få vara med. Okej, nu är det dags att gå in till vinterskuggan. Är ni med? Bra. Hallå! Vinterskuggan! Kapten Doris! Jag har kartbitar till er! Hallå? Det är det här som är kartan till Skuggornas dal. Jag börjar pussla lite. Jag lånade ut min kikare. Åh, det är en kant. Lägger den där. Ja, men det här funkar. Så. Och den här ser lite ut som att det är vatten eller hav. Snyggt. Det här är ju en kant. Eller ett hörn till det sista hörnet. Och här ser man ju att det här är upp på grund av husen. Ja! Så nice. Men de behöver nog fler bitar. Det här räcker ju inte för att hitta till Skuggornas dal. Var är de någonstans? Jag behöver hjälp att hitta stoppknappen. Vinterskuggan! Tack. Hej då. Kolla vad som finns i lådan. Men först ska vi kolla på film. Vi måste se hur det går för skattsökarna som är rädda för att en bokmask ska äta upp boken om försvunna skatter. Kolla här. Ja, om bokmasken Albert gillade att läsa så hade han verkligen kommit rätt ställe. Men nu ska vi öppna Vinterskuggans låda. Kom igen. Okej, är ni redo? Ja, om vi är redo, eller hur, Alfred? Ja. Då ska vi se vad som finns här. Wow. Okej. Okay. Titta vad det här kan vara. Är du med? Ja. Ja. Det är en till rebus. Ja. Men vad står det? Hitta den svarta. Ja, hitta den svarta. Hitta den svarta? Hitta den svarta vadå? Ja, vet inte. Men jag tror vi, om vi löser rebusen så kanske vi får fram någonting. Ja, och det gör man ju genom att se varje bild och sen skriva första bokstaven till den bilden. Och så får man fram ett ord. Ja, Alfred, vad tror du här första är för någonting? Jag tror det är en kaktus. En kaktus? Mm. Då blir det ett K. En kaktus? Ja. Är det en droppe eller vad har vi här nu? Nej. Jag tror det är en brasa. Just det. En brasa? Eller kan det vara eld? Ja, eld. Eld. Okej, det blir ett E. En buss, va? Buss. Ja, det är en buss. Eller är det en dubbeldäckare? För den har ju fönster. Just det, det kanske det är. Ja, just. Du kanske räddade oss nu, Alfred. Jag kanske var helt fel ute här. Okej, vad har vi här då?
Vad kan vara nästa då? Jag tror det är en jord. Ja, jorden. Ja, ja. Jord. Ja, och det här då? Kanske det... en citron eller en... Det är en frukt. En apelsin. Apelsin. Ja, då blir det ett A alltså. Mm. Snyggt. Och den sista? En. Vad står det här nu då? Ja. Jag vet redan. Vet du redan? Va? Ja. Säg. Kedjan. Ah, just hitta det. Den svarta kedjan. Hmm, jag tror att jag har sett någon kedja någonstans. Det liksom dök upp så här. Ja, jag med. Mm. Jorden och leta efter den svarta kedjan. Nej, nej Ida, inte nu. Nej, nej. Om en liten stund så ska vi köra Vad händer sen? Och då vill jag att du och Alfred och ni där hemma är med och tävlar. Åh, men det vill jag verkligen göra. Men nu blir det Gortimers märkliga liv att titta tillsammans med en vuxen. Gortimers liv kan vara bra märkligt ibland. Så vi får se vad nästa äventyr blir. Men nu blir det äventyr, för nu är det dags för... Vad händer sen? I Vad händer sen går det till så här. Vi spelar upp ett klipp. Och så ska man helt enkelt gissa vad som händer sen. Tävlande, ja, det är såklart ni där hemma. Men också Alfred som vi har här och Ida. Ja, precis. Vinka Alfred till publiken. Får vinka. Ja. Okej, är ni redo för första frågan? Absolut. Okej, är du också redo Alfred? Jätte redo. Ja, vad skönt. Den första frågan, den handlar om förra sommaren då Alex, Angelica och Henrik läste lite tittarpost. Ja, titta på det här. Mm. Verkar som att sommarskogen gillar att bara... Angelica. Vad har hänt med er? Vi skulle inte hålla på mer med fjärrkontrollen, Alex. Det är inte jag. Henrik! Ja. Angelica så hade den sist. Jag? Ja, jag är du som tog det så la den där. Ska eller? Vi göra det, sa ja. Jag tror jag vet. Jag har tagit fjärrkontrollen. Mm. Vad säger ni hörni? Någon har alltså tagit en fjärrkontroll och kan pausa människor. Frågan är vem och vad hände sen i klippet? Vad säger du Alfred? Sommarskuggan tog den där som kan stoppa. Du tror att det är sommarskuggan som gjorde det? Vad säger du, Ida? Ja, jag tänkte gissa på att det är Malin som har tagit det, för att hon är ju ganska busig ibland. Just det. Mm. Ja, men intressanta gissningar. Vi tar och kollar på svaret. Nej. Så, ställa så ska jag. Ställa inte, nej, gör det. Du vill ju behålla lite själv också, eller hur? Ja. Vänta, vi kan prata. Ja. Oj, oj, oj. Alltså, vilken grej. Och Alfred, du gissade ju att det var sommarskuggan som skulle hitta på någonting. Så det blir ju ett poäng för dig. Ja. Ja. Ska vi se här. Ska vi lyckas trycka dit den här rackan? Här. Hur känns det med ett poäng? Bra. Okej. Är du redo för nästa klipp? Ja. Då kör vi nästa. Alltså, vem kan det vara? Okej, nu är jag klar. Det var skönt. Okej, nu gör vi det. Alltså, det är på riktigt nu. Den här grinden. Ja, och du går ingenstans. Mm, det här är en kluring, hörni, alltså. Vad händer sen? Jag kan säga så här, det här är sommarskogan nummer 4.
Alfred, vem tror du gömmer sig i dräkten? Hasse Andersson. Hasse Andersson gissar du på. Vad säger du då, Ida? Ja, men jag tror också att det är Hasse. Då får vi ta och kolla. Alltså, den där hade säkert alla ni där hemma också koll på. Snyggt jobbat, hörni. Det var ju Hasse Andersson precis. Du ska få en ny. Och du får ju också ett poäng, Ida, där, som gissade rätt, helt enkelt. Och håll i er, för nu är det dags för det sista klippet. Uff, tur att Flip väckte Daidalos ur hypnosen. Ja, så att han fick tag på diamanten. Och vill man veta mer om diamanten så finns det nu ett program på svtbarn.se eller i appen som heter Daidalos diamant. Där sitter vi och har just kollat på filmen, men vad händer sen? Vad säger du, Alfred? Vad är det som händer sen? De ska titta på film. Vad sa du att? De ska titta på film. De ska titta på film. Vad tror du, Ida? Jag tänker att ni ska fika. Ni har jättemycket fin fika time. Ja. Då tar vi och kollar vad är det som händer. Kan man spana in direkt efter sommarlov? Ja, det vill man ju göra ju. Vad? Karro! Det trodde ni inte, va? Kommer med på. Ni alla blev ganska rädda. Ja, jag vill säga. Ja, och det var ju Karro som bara dök upp sådär. Och det betyder faktiskt, hörni, att vi har ett resultat. Alfred, du fick 2 poäng. Ida, du fick 1. Så vi har alltså en vinnare, mina damer och herrar, Alfred! Hur känns det att du har vunnit det här? Bra. Ja, skönt. Det är så man spelar. Vad händer sen? Hörni, kul att hänga idag. Ha det så jättebra. Tack så mycket, Alfred. Hej då!